Vi kanske ska sluta med en hybrid här, en låt som Michael Jackson spelade in på sin platta Off the Wall 1979, om jag inte minns fel. Den här heter Working Day Night och jag har gjort ett arrangemang som ni ska tänka er in i att Michael Jackson möter Benny Goodman och Gene Krupa. Så blir det så här. Och sen så skulle komma in någon, vad heter hon? Det blir en sångerska i banandräkt, jag har glömt bort hennes namn. Så att det är en sångerska, Josephine Baker i banandräkt till dem. Det är ungefär så som idén. Thank you.